Anita, kom ner så ska du få se på andra bullar. Okej, jag kommer ner. Men vad har du nu hittat på? Kanelbullar på stormköket? Ja, det var ju det jag menar med andra bullar. Jaha. Du ser, det är inte bara bra för hemberedskap. Det kan ju vara ganska mysigt också. Ja, det här kan man ju kalla en god hemberedskap. Förresten, vill du ha en bulle eller? Ja, men tack. Tack så mycket. Hemberedskap, hemberedskap. Har du koll på din hemberedskap? Riskbatterier, radio, vatten, ljusmediciner, fasta konserv. Det är bra att ha i reserv. Hemberedskap, hemberedskap. Har du koll på din hemberedskap?